så släpper vi in Robert som också jobbar på Internetstiftelsen som ska prata lite grann mer om det här med skolfederation. Och ja, Robert, du får ta över här och berätta själv vad du vill prata om helt enkelt. Ja, har jag någon presentation? Hur funkar det här? Då så, ni är jättesugna på kaffe nu va? Om typ 12 minuter, det här blir tufft. Vi får sett väldigt konkreta grejer. Jag tycker det är riktigt imponerande arbete ni har gjort där nere. Väldigt konkret, så att jag tänkte att jag flyttar upp till det här abstrakta lagret igen en stund. Så här, eftersom ni är lite trötta nu innan fikat. Ska vi se. Hur många här inne har någon gång känt behovet av att ladda en mobiltelefon? Upp med händerna. Det var alla. När ni har laddat en sån här mobiltelefon, då tänker ni, jäklar, har jag den där laddaren med mig i väskan eller i fickan eller vad jag nu har den? Och så tänker ni, jag hade en sån. Och sen börjar den här desperata sökande blicken efter de där, eller hur? Ni känner igen situationen. När ni tar och stoppar in den här laddaren så brukar, hur många här inne funderar på, jädrar, är det nu rätt spänning i det här uttaget? Nej. Vet ni vad det är för, hur många här inne vet vad vi har för spänning i uttagen i Sverige här? Ja, de flesta. Hur många här inne vet hur många perioder eller vilken frekvens det är? Ja, ganska många. Hur många vet hur stor toleransen, avvikelsen får vara över ett dygn eller under en timme i den här perioden? Ja, det var inte lika många. Man tänker inte så mycket på det, för man behöver inte bry sig för det här. Det är en standard. När ni använder internet så tänker ni inte särskilt mycket på, är det något TCP/IP man använder? Det höll man på för länge sedan och knackade in någon inställning och sådär. Man bryr sig inte, bara funkar. Och så växer upp en massa tjänster, en massa lösningar som man kan använda där. Och standard är jätteviktigt. Och vi ska nu prata lite grann om saker som vi inte har löst i skolfederation, som vi ofta får frågor om. Så här, varför gör inte skolfederation det här också? Varför löser man inte det här? Och varför kan inte riktigt se skolfederation? För det är ju lite knepigt, för man kan inte se skolfederation. Vi är ingen portal, vi har ingen webbsida. Ja, vi har en webbsida där man kan besöka oss och titta på hur skolfederation funkar. Men skolfederation som tjänst, den syns inte. På samma sätt som när ni använder internet så går ni ut och besöker en webbsida, men ni ser ju inte internet. Ute i världen brukar man kalla det här för att man håller på att bygga något som kallas för ett internet of trust. Det vill säga det här med tillit, den här hanteringen av identiteter och behörighet. Den ska finnas nere i det här infrastrukturlagret. Nu kommer vi in på varför det är så viktigt att förhålla sig till standarder här. Skolfederation ytterst försöker göra det här genom samverkan. Vi tittar på vilka frågor är viktiga att lösa och frågor då som är kopplade till just identitet och behörigheter. Och den här samverkan rör sig rätt mycket kring teknisk standard, så att när vi tar en skolhuvudman som då vill använda en tjänst så ska de veta vilka tekniska standarder ska vi nyttja. Det är också en teknisk infrastruktur som gör att man inte behöver hålla på och sätta upp egna koppel mot alla de här tjänsteleverantörerna, utan man ansluter till den här infrastrukturen så är den biten klar. Sen behöver man byta lite information sinsemellan också, det vill säga beskriva användarna. Och det verkar ju jättedumt om vi har 10 olika sätt att ange ett personnamn på eller personnummer i den mån de behövs och så vidare, utan vi etablerar ett format för givna attribut, bestämmer hur de ska se ut. Sen finns det en mängd sådana här närliggande frågor och kanske kommande frågor som saker som inte riktigt löses av standarder idag. Men när vi tittar på sådana här frågor som kommer till oss, varför löser inte skolfederation provisionering till exempel, eller varför är det lite mäckigt att få till inloggning med native-appar, sådana här appar som finns i mobilerna. För det går verkligen att lösa och använda skolfederation. Men det kräver att tjänsteleverantören lägger lite arbete på det här. Och svaret är helt enkelt att vi löser inte det om det inte redan finns en etablerad standard som är internationellt gångbar. Då rullar vi in den i skolfederation. Annars är det bara ett eget hack som vi gör i skolfederation. Och det är inte den typen av lösningar vi bygger. Vi bygger standarder och vi hittar inte på dem själv. Och vi tillämpar så internationellt gångbara standarder och vi ser till att etablera infrastruktur, inte massa färdiga lösningar. Det ska marknaden göra. Och alla de här sakerna som det inte finns standarder för, det finns det produkter som löser på något sätt idag. Mer eller mindre bra,
använd dem för det. Och när standarden rullas ut, ja, då bör också de här produkterna anpassas och justera sig till den nya standarden. Bäst jag håller ett öga på klockan. Och när man tittar på standarder så måste man breddas lite grann. Vi kan inte bara tänka på skolan, men om vi tänker oss skola eller skolsektorn så här, så har vi en bred bas av standarder i botten, det vill säga till exempel internet. Vi har ett internet, vi har inte massa internet. Det vore jättejobbigt om vi hade ett Stockholms internet och sen ett Malmö internet och ett något annat internet i Köpenhamn. Liksom. Och så fick vi fundera på hur vi skulle tolka information däremellan, för det vore så fiffigt om allt det här satt ihop i hela världen. Och de här väldigt grundläggande infrastrukturerna är väldigt lika, men högst upp i den här pyramiden så har vi applikationerna. Och där är det precis tvärtom. Varje applikation är unik, annars har den inget egenvärde. En applikation försöker ju bygga någonting, bidra med en tjänst som ingen annan levererar och var bäst. Och tittar vi över flera sektorer så kan vi ju tänka lite grann så här att nere i botten så har vi i stort sett samma typer av standarder. Det är samma internet vi använder. Högst uppe i toppen så är det inte riktigt samma applikationer vi använder i vårdsektorn till exempel som i skolsektorn. Men är man en kommun, hur många här representerar kommuner på något sätt? Jättemånga. Kommuner jobbar ju inte bara med skola, utan man jobbar med massa andra saker också. Och det är väldigt tråkigt om man behöver bygga egna infrastrukturer, eller olika infrastrukturer och lösningar för varje sån här sektor man ansluter till. Så här försöker vi se till att ena oss och hålla de här infrastrukturdelarna ska vara likadana. Det ska vara samma typ av lösning. Hur många här inne känner till Sambi? Några? Samma sak som skolfederation fast för vårdsektorn, vård och omsorg. Gör att en kommun kan återanvända sin infrastruktur även för den biten. Och då, när man börjar göra så här, då händer det grejer. Då kan det se ut så här. Det vi ser till vänster här, den kartbilden, det är något som kallas för Edugain. Och det är federationer som skolfederation eller till exempel då Svamid i Sverige. Hur många känner till Svamid? Ja, skolfederation för universitet och högskolesektorn. De här har sett till att synka sitt arbete världen runt så att alla de här federationerna är sammankopplade runt om i stora delar av världen. Vilket gör att man kan publicera en tjänst i Kanada till exempel och komma åt den med sitt svenska användarkonto på Svamid. Därför att de här federationerna bygger på samma standarder, samma typ av infrastruktur, så kan man koppla ihop de här infrastrukturerna. Hur många känner till Eduroam? Jättemånga känner till Eduroam. Ja, ungefär som de här federationerna fast fördelad wifi då, det vill säga jag slår upp min dator och finns det Eduroam här då, då är jag bara ansluten. Funkar på samma sätt runt om i världen, därför att vi har tillämpat samma standard. Nu börjar ni förstå att när vi pratar om kommande lösningar, hur vi vill lösa saker som vi precis just idag inte har en lösning för, så vill vi att vi ska göra det standardiserat. För annars har vi hittat på något eget litet hack just för oss i Sverige. Och ett exempel på hur det kan bli om man tänker standard är också att det är inte bara nyttan av att kunna koppla ihop där, utan det är nyttan av att ställa krav på stora IT-aktörer. Förra hösten så fick vi besök från Irland och då är det Google som kommer att knacka på vår dörr och säger så här: hej, hur kan vi anpassa Google Apps for Education, som det heter då, till skolfederation? Och det är ett tillfälle man kanske tycker att man bör ta tillvara på, men vi sa faktiskt här, tack för att ni kom och hälsa på, men det tycker vi inte att ni ska göra. Av flera skäl. Det ena är att Google Apps for Education är otroligt lätt att lägga till. Om man har sin skolfederationsinfrastruktur på plats, då jackar man bara på Google Apps for Education själv. Men man lägger inte till den i federationen för att man har sin egen Google Apps for Education. Så då skulle vi ha lika många Google Apps for Education som det finns Google Apps for Education-användare. Väldigt enkel sak, jag ska inte gå in på teknikerna, men det bygger på samma standard. Däremot finns det saker som de här tunga aktörerna skulle kunna göra i avtalstecknande, vissa tekniska grejer som de skulle kunna göra för att underlätta. Men det ska de inte göra för oss, utan det ska de göra för hela den där marknaden. Så vi tog dem i handen, ledde dem ner till det här Edugain-folket och så diskuterade vi det här tillsammans. Och så lämnade vi över bollen till dem. Och nu har man plockat med många, många fler produkter i Google-floran. Och så sitter man och diskuterar hur man löser det där centralt. Så
Skolfederation handlar helt enkelt om det här. Gemensam standard och infrastruktur. Vi har sett den här bilden i lite olika format tidigare. Jag skulle vilja säga så här att är det krångligt att ansluta? För frågan har varit upp lite grann. Nej, det är faktiskt plättlätt. Bli medlem. Man skriver på ett anslutningsavtal. Det är en underskrift i princip. Datum tror jag också man behöver skriva. Kanske något annat. Och sen så är det en kontaktblankett. Och då behöver vi några kontaktuppgifter. Sen är man medlem. Missar jag något, Agneta? Nej, sen så kommer en räkning och den ska man också betala. Typ. Nej, den är inte så stor. Och så tekniken då. Ja, man behöver sätta upp sin samelförmåga och så behöver man exportera metadata, kallas det, till en katalog och importera metadata. Det är faktiskt jättelätt för teknikerna. Däremot finns det massa annat man måste ha koll på. Alingsås här pratar om ordning och reda, ha koll på användarkonton och så vidare. Ja, där har vi en resa att göra. Men hur blir det om man inte har det av skolfederation eller inte, tänker jag. Alltså, det där behöver man ha ordning på. Så skolfederation i sig är inte så komplicerat. Att ha ordning på sina användaruppgifter, det kan vara komplicerat. Att veta vad man vill åstadkomma med digitala läromedel och hur de ska användas i skolan, det kan vara komplicerat. Där pratar ju Botkyrka massor om liksom sin vision och strategi. Sådär. Det är viktiga frågor, men det är inte skolfederationsfrågor. Skolfederation är en pytteliten pusselbit i något mycket, mycket större. Men rent konkret, vad gör vi nu åt de här sakerna som är på gång då? Appar, vi hör talas om det jätteofta. Hur ska appinloggning funka? Ett stort problem för oss har varit så här att vad förväntar man sig med en appinloggning? När ni använder era privata mobiler så startar ni någon tjänst. Ibland så behöver man inte göra någonting, man är bara inne för telefonen identifierar en på något vis. Ibland behöver man logga in en gång, sen är det ofta så att när jag öppnar min telefon så är jag inne. Är det så det ska funka i skolan? Eller håller vi på och delar sådana här apparater med varandra? Så att beteendet, ska man bli utloggad, ska man fortsätta vara inloggad? Det har varit knepigt, men där håller vi nu på att ta fram en lösning. Jag vill återigen säga att det funkar redan idag, men det är lite meck för tjänsteleverantören att lösa det här. Återigen, ny standard som är på gång. Det är inte så många här som är jätteintresserade av standard. Är det någon som är jätteintresserad av att prata standarder här? Ja, var några stycken, men ni får vika er för majoriteten. Den är på gång. Vi tittar också på där provisionering av användarkontor är något annat än just kopplingen till inloggningen. Ni vet, man vill populera någon tjänst innan eleven har börjat och sådär. Där tittar vi också på en ny standard, eller vi började titta på en standard, men det där arbetet driver man nu inom SIS. Hur många känner till SIS? Jättemånga. Standardiseringsinstitutet. Det är där man tar fram svenska standarder helt enkelt. Det är de som ligger bakom skolfederation från början och som också driver eller utvecklar attributprofilen. Så standard på gång där. Sen så har vi ju det här som ställer lite nya krav, fast inte på skolfederation, men som jag tycker, återigen, ordning och reda på sina användarkonton. Skolfederation ger en hel mängd möjligheter för en skola att inte släppa iväg sina användaruppgifter utan sitta på dem själv och enbart släppa igenom precis de uppgifter som man verkligen måste släppa i enskilda fallet. Till de helt anonymiserade inloggningar kan man göra. För dataskyddsförordningen ställer avsevärt tuffare krav än vad PUL gör idag. Och dessutom, om man bryter mot dataskyddsförordningen, då händer det något. Det har inte hänt jättemycket om man inte har följt PUL, kanske. Så återigen, långsiktiga lösningar. Vi tror att det bygger på samverkan, standard och infrastruktur. Men där medan man väntar på att de här standarderna kommer, ja, då måste man använda det som kallas för proprietära lösningar. Eller liksom plattformar, produkter, tjänster som snickar ihop det här och gör det till något användbart. För skolfederation levererar inte det här färdiga användbara, utan vi levererar standarden och infrastrukturen. Är ni med? Det var allt jag hade att säga. Nu tar jag fika.